Ja, och det är jag som är Lukas, och det är han som är KG. Väldigt trevligt att du är här och tror att ni har kommit. Vi tänker ägna kvällen åt Allan Edwall, helt och fullt. Och Allan Edwall hör väl till de där skådespelarna och kulturpersonligheterna som det på något sätt är ett stort svart hål efter när han försvann. Åtminstone kan jag känna så när man tittar på någon film på tv och så dyker Allan upp. Då liksom hugger det till lite extra på något sätt. Vi spelar ungefär 40 minuter och sen tar vi en bensträckare. Armhävningar gör vi då. Och dricker kaffe. Och sen så spelar vi en stund till. Om ni är kvar. Ja, precis. Vi får se. Vi får se. Ja. Är det du som börjar på? Ja, och vi börjar direkt med en visa av Allan som heter Far. Do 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 do